to me, baby. Baby, baby, baby. Tjenare! Hej! Hej! Tjena! Hej! Jan! Göran! Göran Skog! Välkommen, välkommen! Ja, tack! Ja, ja, hej, hej! Lennart Ljung heter jag, hej. Ordförande här i föreningen. Göran Skog! Här är min fru, hon heter Louise. Hej, Louise! Trevligt, Göran! Vi bor i 25a. Ja, kanske något att dricka. Ja. Monica, kan du... Hallå! Varsågod! Monica, välkommen! Det är min hustru. Hoppas att ni kommer trivas bra här i området då. Det tror jag nog. Ja, och var har du frugan då? Ja. Ja, kommer inte hon också? Jo, eller... Ja, här kommer hon. Det här är Sven, min man. Hej, Sven. Kalle. Monica, hej. Välkommen hej. Hit. Hej, Sven. Hej. Ja, Urban Adler heter jag. Representerar grannsamverkan mot brott här i området. Känner du till grannsamverkan mot brott? Nej. Ja, det är helt enkelt att vi hjälps åt för att förhindra då att det sker inbrott eller vandalisering. Det är jättebra. Ja, visst är det det. Och du kanske vill ha några dekaler att sätta upp? Ja, det ser ju fint. Ursäkta. Vi trodde att det var en barnfamilj som hade flyttat in. Ja, men det är vi också. Sven har en dotter. Hon är visserligen nästan 16 och bor med sig och sin mamma. Men vi hoppas att hon ska vilja vara riktigt mycket. Nej, den åldern vet vi inte. Ja, och så vi ska adoptera. Jaså? Ja, vi har precis fått medgivande från socialnämnden. Så det är bara barnet som fattas. Men det är alldeles... alldeles underbart. Ja, men det snart är vår tur. Jag kan inte fatta. Jag kan inte fatta att jag ger mig in i det. Och speciellt som jag hatade det redan första gången. Sitter du här på skoja? Jag bara skoja. Det är nog bäst för dig det. Jag har slängt den där skräpet. Det är ju Lindberg. Ja, Lindberg. Stig! Vad spelar det för roll? De är lika fula för det. Kommer jag överens med att jag ska inte spara på all sånt där smått. Lägg av! Så. De är inte välkomna. Mm. Vad kul. Isabel, skärp dig. Vi ska bara titta på huset. Om ni har gjort det kan vi gå. Hej. Hej, hej. Har du den här gamla där? Fint. Cool. Dräkt. Kommer man ut här? Ja, just det. Det är SVT trädgård. Åh, herregud. Det är ganska stort. Här får ni ju verkligen en liten trädgårdsväster om du ska få ordning på det här. Roligt att du ville följa med i alla fall. Jag hoppas att du ska vilja vara här jättemycket sen här, när barnet har kommit. Tycker du inte att det ska bli spännande? Det är pinsamt. Jag hade tänkt furu först, men de här plankorna fanns bara i... Måste jag erkänna att jag blev förvånad. Varför det? Ja, du skulle skaffa hus igen och börja om på nytt. Det var det sista jag kunde tänka mig. Har du visat barnkammaren? Ja, vi måste ju tapetsera om förstås. Mm. Pratat om en pastelltapet i gult eller turkost. Mm. Och så ska vi ha en sån där kant. Bord. Just en bord. Och där ska sängen stå.
Ska vi ha en läsfåtölj där och en liten gunghäst? En sängmobil? En speldosa? Och en babywatch! Så vi kan hålla koll på barnet dygnet runt. Nu! Nu ser jag dig! Fast egentligen behövs inget annat än kärlek. Vi kan vänta här så länge. Okej. Vi har ju överlämnat medgivandet till organisationen. Men innan ni går vidare så vill jag att ni ska veta hur det ser ut. Det är nämligen så att det har visat sig att det inte finns något givarland. Vad sa du? Något? Men alltså, vi har ju blivit godkända. Ja, visserligen. Men det finns inga länder som släpper iväg sina barn till homosexuella nuläget. Och det är inget jag kan göra åt den saken. Men alltså, om det inte finns något utländskt barn så kanske det finns något svenskt. Jag menar, svenska barn går ju också, det är också bra barn. Eller jag menar, alltså, för mig spelar det ingen roll om det är svenskt eller danskt eller kanske inte danskt, men jag ska se vad jag kan göra, men det hoppas inte på för mycket. Vad fan ska folk tro om oss om vi inte ens kan ta hand om vår egen jävla trädgård? Skjuts? Nej, det är ingen bit att gå. Hur känns det? Nervös? Jaha, nej. Inte så farligt. Nej. Vi fixar det. Mm. Okay. Toodaloo. Jag hoppas att doktorn ska trivas hos oss. Tack. Är det din första tjänst? Ja, det kan man säga. Det blir fint med en kar i huset igen. Alltså, ja, tack då. Ja, jag förstår att det var ett tag som doktor... Svinhuvud. Svinhuvud heter alltså? Ja, ett passande namn. Alltså? Ja, nej, jag har förstått att tjänsten varit utlyst ett tag. Ja.
Och det här är syster Irja. Hej. Distriktssköterska här borta. Gör det. Hon kan verkligen behöva lite avlastning. Ja. Ja. Tack. Och din första patient kommer klockan 09:15. Tack. Allt verkar vara i sin ordning. Så det var inga sådana här blåsljud? Inget onormalt där? Inte alls. Jo, jag tänkte, sen det är en... det blir ganska ofta då att de, på natten och på jobbet. Att jag, du vet, jag måste rusa iväg ibland på 90 möten. Ja. Det kan ha flera orsaker, men jag ska undersöka prostatan i alla fall. Ja, eller så kan du lämna ett blodprov på vägen ut. Ja, tack. Kanske du skaffa en hund. En hund? Ja. Alltså, jag tänkte bara. Jag menar, vi har ju redan Isabella. Jag menar, du gillar ju hundar. För självklart så ska vi ha ett barn också. Och en hund. Till om du behöver hjälp med någonting. Ingen fara. Men ska du inte få den där också? Men den är klar. Ursäkta. Brevlådan är... Ja, just det. Förlåt. Sven! Vi har fått ett barn. Vadå? Vi har fått ett barn! Ja, vi har fått ett barn! Det är Patrik 1,5. Vadå 1,5? 1,5 säger man ju. Det är Patrik 1,5 söker en familj. Patrik har en trasslig bakgrund. Patrik har en trasslig bakgrund och är i stort behov av stabilitet, kärlek och omvårdnad. Kan komma till månadsskiftet om du väljer att acceptera erbjudandet. Yeah.
Tack för mig. Ska du bara hålla lite fokus här? Men vad säger du, Sven? Nu räknar man en hel del strömlösa nätter framöver. Mm. Detsamma, farsan. Ja, just det. Jag hörde, Sven. Grattis. Ja, jättekul. Ja. Tack. Allt okej? Ja, visst. Det är toppen. Hej då. Ses. Seems so out of place for you and me. We used to play around under the covers, but now it's just a place to watch TV. So love me like you used to, when our love was brand new. And darling, when we... Isabels gamla. Jag tänkte att det inte gjorde er någonting att de var rosa. Tack. Varsågod. Hur är det med Isabel? Hon vänjer sig precis som jag har fått göra. Det kan bli lättare för henne med ett syskon. Ja, kanske det. När kommer den då? Ikväll. Eller imorgon. Som man inte kunde ge något säkert besked. Men... kommer du förbi på söndag så får du träffa honom. Varför inte? Annars då? Va? Vadå? Ja, hur går det? Vadå, hur går det? Ja, men din dagliga motion och inga cigg och ingen alkohol. Och... Du är inte min fru längre. Tack och lov för det. Nej, jag ska inte stan. Jag måste passa den där 4-bussen som går snart. Jag kan skjutsa dig om du vill. Ja, visst. Okej. Jaha. Tack så mycket. Du är ny, va? Vadå? Jag tyckte först jag kände igen dig, men du är ny, va? Vill du ha ett kaffe? Har du bytt distrikt? Eller är det tillfället bara? Sommarjobb? Kom in och sätt dig. Jag kunde nästan svära på att jag sett dig någonstans. Vad heter du? Patrick.
Är det sant? Heter han också? Vem då? Patrik, alltså vår son. Ja, hur gammal är han då? 1,5. Jag hoppas att ni tänkte att vi ska dela rum eller någonting. Så du, dela rum? Ja, ni visste väl att jag skulle komma. De har hört av sig från SOS. SOS? Ja. Vänta lite nu. Sven, borde ju fan ringa så vi vet när de tänker. Ja, jag trodde han var brevbärare. Men han säger att det är SOS som skickat hit honom. Ja, har SOS skickat honom? Och så heter han Patrik. Vi måste ju blanda ihop papperna helt enkelt. Men vi har ju fått fel Patrik. Fel Patrik? Det verkar inte klokt. Ja, jag vet, men... Var det vår Patrik då, menar du? Ja, han kan ju hamnat vad som helst. Vi stänger 16:00 på fredagar. Vad är klockan? 10:00. Okej, hämta grabben så åker vi. Är ni bröder eller? Vadå, tycker du vi ser ut som bröder? Inte fan att jag. Ni verkar ju bo ihop så... Jag tänkte om ni var halvbröder eller någonting. Halvbröder? Sven är min man. Ni är liksom ihop? Gifta till och med. Jag tycker inte bo så jävla bögar. Oroa dig inte. Ja, vi vill i alla fall bara reda ut vad som kan ha blivit fel. Om det kan ha skett någon typ av förväxling eller så. Jag kan inte se. Ni får komma tillbaka på tisdag. Ja. Tisdag? Ja, vi har stängt på måndag. Det är ju ni som har gjort fel, då får ni... Vad fan, så jävla trött. Alltså, vad fan? Alltså, jag är en sån här person som vill vara jobbig. Jag har som hobby. Släpp musen. Nej. Släpp musen. Nej. Det där är sekretess. Vad är sekretess? Nu släpp den på dig. Nej, lägg av. Så. Hej då. Patrik Eriksson, 15 år. Moder avliden, fader okänd. Patrik har ett kriminellt förflutet, skyldig till stöld, brott mot knivlagen, grov misshandel. Patrik har. Kan det vara för slags människor som han har hamnat hos? De måste ju också undra, eller hur? Bög! Bög! Jag har inte hört något än. Alltså, det verkar som att du får stanna här i natt. Du rör inte mig, jävla bög. Jag hämtar en madrass. Stackars unge som måste bo med två pedofiler. Det där ordet vet vi för fan inte ens vad det betyder. Det vet jag visst det. Den som gör vad som helst för att sätta på en 14-åring. Jag känner igen den när jag ser den. Sven, han är ju ett barn. Ett barn, ja. Med kniv. Vi får sova i skift. Jag tar första passet så väcker jag dig om 4 timmar.
Hallå där! Ursäkta att jag stör, men den här unge mannen, han påstår att han bor hos er. Stämmer det? Okej, vi måste först och främst tänka på vår egen säkerhet. Håll käften på dig! Vi får lämna honom till polisen så får de övervaka honom tills vi har hittat vår Patrik. Det där ligger på SOS bord, inte vårt. Ja, vadå, så att kriminella ligger till ägna på ett bord? Det är snyggt. Alltså, vad fan, han är ju för fan... Nu är det så att vi har en säkerhetszon som vi måste stå bakom. En säkerhetszon? Han kanske inte ser så farlig ut, men han har gjort sig skyldig till brott. Vet, allvarliga brott med knivar. Han har viftat med gravat knivar inblandat. Alltså, vi... Hej, nu, vad heter du? Bernt. Okej, Bernt. Menar du på allvar, Bernt, att vi ska tvingas ha någon jävla potentiell mördare i vårt hem? Att SOS har begått ett misstag. Det är därför ni tar med SOS. Sven, kom nu. Kom nu. Fan. Du, det är ert fel om jag blir våldtagen. Fan. Det är 700 spänn. Ja, men... Fan, jävlar. Och se att det ordnar sig på något sätt. Pedofil. Pedofil. Va? Ja, det heter inte pedofil, det heter pedofil. Är du hungrig? Du har inte ätit någonting på minst ett dygn. Tänkte om du kanske vill ha en varmkorv eller något. Gillar du korv? Ursäkta. Ja, förlåt. Min man Sven. Ja, vi var här tillsammans tidigare, du kanske minns. Ja, jag undrar bara vart han tog vägen, om du har sett honom. Ja. Nej, honom tog in. Tog in? Våld mot tjänsteman. Va? Ja, våld mot tjänsteman? Ska fan anmäla dem hela bunten. Det är jävla legistens fel. Sven! Ja, vad fan, han kommer ju hit och drar in oss en massa skit! 700 spänn! Vad ska du nu då? Jag är klar med själv! Vilken är en sån där gubbjärn? Patrik, låt han gå! Vi har inte ansvar för någon jävla legist. Nej, men för vår, Patrik. Vi måste hjälpas åt nu om vi ska lösa det här. Kom nu. Någon som har en cig, eller? Nej. Nu fattar du själv att det inte kommer funka. Vilket då? Det där med barnet. Vad ska han kalla det då? Pappa och Pippa? Fan, har du ingen släkt du kan bo hos? Nej, alla är döda. Allihop? Vet du vad min moster sa när hon ringde från SOS om jag kunde vara där under sommaren? Nej. Om han dyker upp så bussar chefen på honom. Så nej, jag har ingen släkt. Bög! Jävla helvetes jävla ungjävlar. Några unga här i området, de brukar skoja lite med sig. Bög! Bög! Håll käften, bögjävel! Säg du, skitunge! Skit på dig, bögjävel! Bög! Bög, jävlar! Ska fan dra dig! Bög! Bög! Bög!
Vad gjorde du för någonting? Spojade lite med dem. Ja, men det kan du väl inte göra? Vi bor ju här. Vi ska ju träffa deras föräldrar varenda dag. Sen... Ingen kallar mig bög. Nej, nej. Okej. Men våld är väl knappast rätt metod. Ska du se, dubbjävel. Vadå? Fan, det är en skillnad. Fan, 700 spänn. Nu får du gå och be om ursäkt. Hör det? Välkomna. Var är din vän? Jaha, nej alltså... Men har ni inte fått inbjudan? Nej, jag kom bara för att jag skulle... Lennart! Be om ursäkt för... Åh, ja, just det. Jag trodde att ni... Eller, alltså... Jag måste tappa bort det helt enkelt. Ja, det gör inget. Jag har halkis också. Men fan tror du att du är? Så fan är polisen med eller? Gör det då. Jag tror att jag gör någon skillnad. Ska inte du sova? Vänta upp rätt till för att sätta på mig, eller? Du kanske inte kan sova. Ursäkta, ska jag se vad jag kan göra med en sån som det? Förespråka våld. Själv har du sån jävla ångest. Du kan fan inte ens sova på natten. Vet du? Sparka in käften på en bög som du en gång. Bara låg där på marken och blödde. Fan vad jag garva. Han sa till mig att han skulle slå ihjäl mig. Du överdriver inte lite. Men han hotade mig till livet, säger jag. Jag vet vad sådana som han är kapabla till. Jag har varit där själv, jag vet. Så vi måste bara se till honom jävligt långt borta från oss och alla andra ända tills... Mm. Vad fan, vad är det för dag idag? Söndag. Söndag? Nej. Fan också, Eva och Isabel. Ja. Hallå? Den här är ju egentligen inte Patrik då. Vi ger den på tisdag när han kommer. Tack, vad fin. Vet ni varför du blev uppskjutet? Nej. Nej, det var något med planeringen. Ursäkta. Som... Hej. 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 Förlåt, jag ska inte störa, men jag ville bara be om ursäkt för min man igår. Åh nej, gud. Tack, vad fina. Gud, vad snällt. Han kan ju vara lite klumpig ibland. Det hade verkligen inte behövt. Vem är det där? Ja, det är Patrik. Nej, det är... Alltså... Han hjälper oss med trädgården. Ja, men det var ju bra. Nej, han är jättebra. Snabb och... Han är du redan färdig?
Bra jobbat. Vi ses. Du, vi kanske faktiskt skulle behöva lite hjälp att få ordning på våra rosenbuskar. Om du klarar sånt. Ja, du får naturligtvis betalt. Inga problem. Kan du sånt här på riktigt? För jag är helt slut, eller? Fick fan slav i trädgården på Rönnbo varenda jävla dag. Så de kan göra alltid. Så det är klart bättre än man får betalt. Varför har du inte sagt något? Vad skulle jag säga till dig, jävla bög? Kanske kan hjälpa mig med mina hortensier. Det beror på. På då? Hur mycket jag får? 200? 5. 3? 5. Okej. Och växtnäringen ska jag bara äta dem en gång i veckan. Och inte till de där blåa. De ska ha ett med lägre pH-värde. Annars förstörs de. De måste varit nöjda med det där på Rönnbo. Inte precis. Det var en massa idioter. Jävla liv hela tiden. Men fanns ingen vuxen som kunde gå emellan? Nej. Men någon... Jag vill inte prata om det. De har fått fel växtnäring. Och dessutom för mycket direkt solljus. Patrik sa att han kunde hjälpa till att plantera om dem imorgon. Om de skulle ta sig. Kan du inte ta det lite lugnt nu? Lugnt? För jag har haft den jävla legistnäringen i fredags. Du tycker att jag ska ta det lugnt? Så, nu äter vi. Du sitter på min plats. Vad spelar det för roll? Du kan väl sätta dig där istället. Men vad fan? Spelar visst roll. Spelar en jävla roll. Kan man sitta var som helst, när som helst. Kan vi byta tallrik? Snälla så. Sven. Kan du ta med? Varsågod. Du... Så kan du ta med. Här. Sven. Det är väl jättetrevligt. Vad ska du någonstans nu? Till jobbet. Nu? Ja, vadå? Det är svårt att fatta. Jag kan få saker som jag måste ta hand om. Men ska du inte äta lite först? Det här, jag kan få fan inte andas i det jävla huset. Kanola. Hur fan vad värdlösa ni är! Jävla bögjävel! Vad fan säger du? Ni jävlar! Kom igen till här!
Patrik. Jag skrev mig ut på en joggingrunda. Tänkte om du kanske ville följa med. Jag köpte inte Sven egentligen, men den är helt oanvänd. Jag väntar där nere så länge. Kan glömma. Jag ska handla lite till trädgården. Okej. Okay. Vad fan glor du på? Idiot. Det är samma. Varsågod, lille vän. Så är det pappa som ska ha vinerbrödet. Varsågod. Ser jag ut som en pappa? Fan vet jag. Hur såg din pappa ut? Eller din mamma? Som en sönderknullad tjackhår antagligen. Patrik! Men det var ju det hon var. Farsan var väl likadan. Jag så betalade hon för att sätta på henne. Fan vet jag. Jag tänkte att du kanske var lite törstig. Imorgon får du veta vilka de är. Dina nya föräldrar. Bara de inte är som är så. Det är de säkert inte. Är det någon gen och knäppa som mig heller? Nej. Tur för er. Du kan vänta här. Göransson. Varsågod, sätt dig ner. Tack. Ja. Placeringen av Patrik Eriksson gällde jag. Det har tydligen uppstått vissa problem med handhavandet av ärendet. Men vi ska nog kunna ordna det här ändå. Känner ni igen det här? Ja, jag är ledsen, men det tycks ha skett en liten miss vid utskriften av det erbjudande som gick ut till er. Alltså, vår Patrik är ju 1,5 år, ingen tonåring. Ja, och vi tror att den Patrik som vi har fått egentligen skulle hamnat hos en annan familj. Det barn som erbjudits er och som ni accepterat är det enda barn som finns. Och han är 15 år. Paret Göran och Sven Skog befrias härmed från alla sina åtaganden i fallet Patrik Eriksson.
Vad beträffar Patrik Eriksson kommer han med omedelbar verkan återsändas till Rönnby ungdomshem. Patrik! Patrik, vänta! Vänta! Jag gör det inte! Jag åker inte tillbaka dit! Eller dör jag! Vad fan har du varit? Jag har försökt ringa och... Jag får stanna tills de har hittat ett ordentligt hem till honom. Det handlar bara om några dagar till, snälla Sven. Om du drar nu kan du skita och komma tillbaka. Hör du det? Hör du det? Ska han gå upp? Tänkte ifall vi skulle... Det är någonting i mig som sätter igång dåliga saker. Patrik. Nej, men så är det visst det. Fan, ända sedan jag var liten och morsa gick och dog mitt framför näsan på mig. Var det där när hon dog? Ja, jag och morsans hund, säger hon. Hon hade ställt fram saft och kex. Sen dog hon. Hon hade varit död ett dygn innan hon hittade oss. Vi hade käkat de där kexen. En jävla tur. Ja, att hon hade ställt fram kex. Ja, hunden avlider hon ju. Fast ingen skulle ta hand om den. Fast ingen skulle ta hand om mig heller, men... Mig kunde ju inte avliva. Även om de gärna hade gjort det. Patrik, lyssna. Vi ska inte ge upp förrän de har hittat en familj till dig. Jag behöver ingen jävla familj. Jag kan handla mig själv. Jag behöver bara tänka mig pengar så jag... Alla behöver en familj. Jag ska se till att du får den.
Lyssna på mig nu när du säger någonting. Så här är det bara. Jag stannar här på två villkor. Det är att du ska berätta för mig exakt hur många dagar till så här ligisten ska inkräkta på våra liv. Var har det varit någonstans? Och då ska han be om ursäkt för hur fan han har betett sig de senaste dagarna. Dessutom så kommer jag begära en ordentlig ekonomisk kompensation för all jävla skit som han har ställt in med. Sen, så är det. Patrik stannar här. Tillsammans har hittat en familj som han kan stanna hos. Och jag tror att det blir du som får åka. Alltså, jag vill att du åker. Och vad menar du med det? Jag tror inte att vi ska vara tillsammans på ett tag. Kanske inte alls. Jag har så länge jag kan minnas gått omkring och haft en känsla av att det skulle vara något fel på mig. Jag hade aldrig kunnat sätta fingret på det, men det var som jag gick och väntade på att allt bara skulle rasa. Och nu vet jag. Ja, det är nästan lättnad, tycker jag. Det går ju fortfarande att operera. Ja, det finns en stor risk att det kommer påverka din sexuella förmåga, men... Jag har inget val. Jag vill i alla fall inte ha en lillebror. Vad säger Sven då? Sven är en idiot. Ja. Du är värd något bättre. Jag med. Jag vet. Jag kan inte låta bli hoppas på att han ska komma tillbaka. Fast det var jag som kastade ut honom. Har han träffat någon annan? Nej, det tror jag inte. Jag tror han har det. Då har du bättre chanser än vad jag hade i alla fall. Men jag bedrog han ett halvår innan det kom fram. Ja. Är det sant? Med vem då? Med dig, Pucko. Ja. Något emot att jag slår mig ner? Nej, det går bra.
synd på en så snygg kille. Har jag någonsin provat? Vadå? Med en kvinna menar jag. Jag gör dig generad. Ja, lite faktiskt. Ja. Men det var faktiskt inte därför jag kom. Jag hörde av Lennart att ni hade skaffat hjälp i trädgården. Jag tänkte kanske kunde låna över honom några timmar. Jag vill så gärna få fint till föreningens dag. Föreningens dag? Nästa lördag. Vi har kaffeservering och loppmarknad längs hela gatan. Så om ni har något gammalt skräp så kan ni passa på att få det sålt då. Jag ska höra med Patrik. Chewing on a piece of grass, walking down the road. Tell me how long you're gonna stay here, Joe. Some people say this town don't look good in snow. Skulle du kunna visa oss hur man gör såna här kickflips i rampen? In the sunshine, where the days are longer, the nights are stronger than the moonshine. You're gonna go, I know. Du gillar inte mig, va? Om det var något som han... Den förre... Svinhuvud? Han var en stor idiot. Han brydde sig inte ett skit om människor. Inte som du. Jo, de kommer från skolan en hel klass ska vaccineras. Ja, vi kanske kan hjälpas åt, ta hälften var. Så går det lite snabbare. Absolut. Bra. Nej, nu tar ni och sätter er ner allihopa där. Varsågod och sikt. Oj, vad roligt med så mycket barn. Ska vi börja med det då? Då kan du följa med mig. Så, kommer sticka till lite. Det går bra, det klarar vi. Så, det är klart. Det går bra. Mm. Håll i det. Så, kan ta på tröjan igen. Är det sant att du är bög? Ja, det är sant. Vad är det egentligen? Det är en kille som är kär i en annan kille. Vad heter de som du är kär i? Sven. Är ni ihop? Nej, inte längre. Men ni kanske kan bli ihop igen. Om du så mycket som Petra på någon av mina ungar igen så är du död. Patrik, vill du ha med mat? Nej, det är bra. En fisk och skaldjur. Bra. Nej. Inte ens ägg? Nej. Men nu får du ge dig proteiner. Det är tofu. Tofu? Vad heter det? Tofu? Tofu kanske heter jag. Tofu. Nej, det kan inte heta. Brukar ni äta mycket vegetariskt, eller? Nästan aldrig.
Men Sven vill ju aldrig ha det i alla fall. Nej, just det. Tänk inte på det. Kom. Jag tycker det är konstigt att man inte kan hitta en familj till en kille som Patrik. Vill du ha kaffe? Ja, gärna. Lite konja kanske? Ja, varför inte? Förut så var det Sven som alltid stod för det här festandet där hemma. Så jag var den här sura frun som absolut inte hade någon som helst förståelse för alla hans snesteg och allt det här. Åh, det ska aldrig mera hända och förlåt. Och, men alltså, ja, du vet. Men man får försöka lära sig på äldre. Man får försöka lära sig att njuta av livet också. Skål! Åh, det är synd bara att det smakar så jävla illa. Trevligt att ni verkar komma så bra överens. Du och Isabel. Knulla inte mer om det är det du tror. Nej. Alltså, inte för att jag inte skulle kunna. Alltså. Man är ingen jävla bög. Jag kan få mycket snyggare brudar, det är bara det. Mm. Ja, det är klart. Vi pratar bara. Jag ser att jag förstår henne. Blir du aldrig skraj när du går så här? Skraj? Ja, att någon ska komma efter dig. Nej, inte direkt. Jag ska kunna visa några grepp som kan vara bra att kunna för att någon ska hoppa på dig. Jag springer bara ifrån dem om det skulle vara något. Du springer inte om de är många. Kom igen nu då. Ja, vadå? Men kom igen. Ja. Ja, om jag vänder mig om så här. Och så kommer du upp bakifrån som om de tänkte ge dig på mig. Det känns löjligt. Ja, men gör det bara. Kom fram och ta tag i min axel. Jaha. Mm. Och så bara. Där! Ah! Ja, men nu är det din tur. Ja, okej. Okay. Det kan vara lite svårt de första gångerna. Men prova i alla fall. Ja, ja. Kom upp bakifrån då. Mm. Och ta tag. Oj, hur gick det? Det är ju fan livsfarlig ju. Vet du det? Jag tror inte på våld. Nej, nej. Hallå? Sven? Ja. Här. Tack. Om du ville prata. Ja, jag har tänkt. Jag har också tänkt. Det känns som... Så fort allting. Jag tycker också. Men jag har aldrig drömt om det där med barn och hus och familj och trädgård. Och... Det visste vi egentligen. Jag tänkte väl att det kanske skulle vara annorlunda med dig. Men jag vet inte, jag får en jävla panik. Det... Ja, om det handlar om Patrik så... Nej, nej, det handlar om oss. Om du har rätt... Du behöver inte mig. Du behöver någonting annat. Och det gör jag också.
hjälp eller? Jag har inte råd med dina tjänster längre. Ska du kunna få rabatt? Vadå, ska du spara dem? Ska du kunna sälja dem på loppisen? Nej, tack. Du måste ju lämna det gamla för att ge plats för något nytt. Okej. Okej. Okay. Då kommer Sven att hämta sina grejer egentligen. Så snart som möjligt hoppas jag. De här kanske inte är helt moderna, men det är bra kvalitet. Håller nog ett tag till. Om man är amputerad och blind, ju. Säger de här för bara 150 spänn. Vi är värda minst 1500 in i stan. Ja, och vilken kvalitet sen. Här, ja, det kanske skulle vara något för min grabb. Sen har de här underbara... Vad det nu är för något. Vad gäller för dem? Stig Lindberg. Ja, ja, eller... Jag vet inte vad det är för skit. Du får båda fram femma. Hej. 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 Nej, men det var bra att frugan har sitt lilla roliga nu, antar jag. Man inte vet hur det blir med prestationerna framöver. Jag opereras om en vecka. Vad säger Monica? Det vet jag inte än, men jag ska prata med henne. Så egentligen tycker jag mest synd om Louise. Jag menar, det är inte så roligt att inse att man, ja, att man har blivit över. ...3047. Hur mycket får jag då? Det är för ingenting, det är mina pengar. Hur mycket hade du sålt om det vore för mig? Jag ska ha min 20%. 10. 20? Okej, du får 50. Jag vill dela lika såklart. Vi kanske kan fira genom att bränna några procent på lite god mat. Ja, bara det dina procent så. Tack. Får du? Va? Får. Aldrig. Okej. Snål ihop. Hör du? Kolla. När Sven fick bestämma så blev det alltid pizza. Vet du om att du börjar bli tonårig? Lägg av. Nej, om någon ska hitta någon ny så är det bäst att du rockar överallt. Och så att ta någon värdighet kvar. Hör du? Jag har ingen som helst anledning att ta emot modetips från en tonårsligist. Dessutom är jag inte intresserad av att träffa någon ny. Ja, tur. Ingen lär vill ha den då, gubbjävel. Mm, inte det heller. Förlåt, Jan. Jag menar inte så. Jag vet. Klart att de kommer hitta någon. Okej. Okay. Vilka vill du ha? Tjocka gubben i fönstret med den lilla frugan kanske. Eller om där borta så får du en hel klasa med syskon på köpet. Eller akta. Direktörsparet där borta i loungen. Hur de rör sig. Hur de för sig. Vilken stil. Vilken elegans. Det räcker med en vanlig familj. En vanlig familj? Ja, men du vet. En morsa och farsa och kanske ett syskon. Eller två. Kanske en hund.
Skitsamma förresten. Har ni hittat någon familj? När vi tog över Patrik så hade han i över 10 år valsat runt bland olika ungdomshem och fosterhem. Han hade inte varit på rymmen och bodde i någon trappuppgång någonstans. Och hela tiden så ville man ju ha någon mer permanent lösning. Och sen då kom han till oss och då såg vi en möjlighet att... Ja, det var ju samma veva som vi fick kontakt med. Om jag säger så här... Ni hade inte precis varit vårt förstahandsalternativ om det hade funnits andra familjer att tillgå. Nej. Det finns ingen annan utväg än att han får flytta tillbaka till Rönnbo. Men han vill verkligen inte tillbaka dit. Rönnbo är inget dåligt ställe. De sysslar ju mycket med idrott och friluftsliv och har ett mycket väl fungerande pedagogiskt upplägg. Även om det kanske inte fungerar just för Patrik. Ska vi ändå vara tacksamma nu att de vill ta tillbaka honom? När blir det? Ja, hur snart? Jag kan ta honom med nu med detsamma. Och så måste jag ringa på förstärkning. Eller också så kan vi ge några dagar så har vi fram till den sista på oss. Jo, det var en kartong. Lite gamla papper bara. Hans moster har sparat dem i alla år och nu. Jag vill inte förvara dem längre. Patrik. Kan jag komma in? Nej. Men vi kan väl prata om det i alla fall. Hade hon med sig för något? Va? Sosskärringen. Hon hade med sig någonting. Ja, ska du inte sova? Sover aldrig.
Alla måste sova någon gång. Inte jag. Han ska inte tillbaka till Rönnbo, han ska stanna hos mig. Ett ögonblick. Jo, jag har alltså beslutat mig för att jag vill behålla Patrik. Göran. Ja? Du måste förstå att man kan inte få ett barn precis så där hur som helst. Nej, men jag tänkte att Patrik bor ju redan hos oss, eller hos mig. Och... Ja, det är precis det. Ni har blivit godkända som ett äkta par. Och efter vad jag förstår så har ni separerat. Ja, du kan alltid ansöka om en... ensam adoption, men då börjar jag utredningen från början igen. Göran! Vad trevligt! Hej! Vill du inte komma och slå ner en stund? Vad är Louise då? Nej, hon har huvudvärk. Han är inte så dum, den där grejen. Nej, han är duktig. Du vet, vi hade ju städhjälp förut. En liten tjej från, ja, typ Polen. Hon var inte alls tokig att titta på hon inte. Jag förstår ju dig, det ska du veta. Så kom varje onsdag, vet du, och så städade hon hela huset. Och det var väldigt lägligt, för Louise hade ju syont där då, på onsdagarna. Det blev inte särskilt dyrt. För dem så är pengarna värd så mycket mer. Va? Så alla tjänar på det. Ja, nu tror jag inte att det här är riktigt samma sak. Med... Nej, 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 nej. Men jag tror nog fan du kan få honom att göra annat än bara trädgårdsarbete. Ja. Patrik, kom nu, gå hem nu. Jag kommer här, klar. Nej, vi går nu, kom nu. Jag får inget betal för att jag var på det. Jag får pengar med istället, kom nu. Det grabben försöker förklara här, det är att han och jag har en överenskommelse. Och jag ser gärna att du respekterar det. Nej, Lennart, det gör jag inte. Ursäkta. Ja, jag känner ingen som helst respekt för en sån som dig. Jag vill att du ska hålla dig borta från oss nu, annars... Så vadå? Va? Vadå? Vill du någonting med dig? Ah! Shit! Ah! Va? Du är fan kung, Göran, jag visste det! Patrik. Patrik, kom. Sätt dig. Vad säger du? Okej. Också. Alltså, du... Jag försöker komma i form. Cool dräkt. Ja, tack. Den är ny. Jag visste inte vad man skulle
köpa, så tog han. Fin. Tack. Ja, när kommer du hem för grejerna så? Ja, just det, vad bra. Jag tänkte... Lördag. Om det passar. Ja, jättebra. Ska jag jogga vidare? Okej. Vi ses. Hej. Hej. Jag trodde aldrig jag skulle få möjlighet att säga det här, men jag tror jag hittat en familj. En familj? Ja. Ett ungdomshem? Nej, inget ungdomshem. Och inga bögar? Nej, det är en helt vanlig familj med två barn. Mamman är förskollärare och pappan är civilekonom. Ja, du får ju förstås bo där några veckor och se hur du trivs med varandra innan det blir permanent. Förresten hade jag inte kunnat stanna ändå. Inte nu när Sven kom tillbaka. Vad pratar du? Men du såg ju han titta på dig. Och du vill jag tillbaka. Erkänn det. Även om det är helt jävla obegripligt. Du måste ju visa honom vad du vill. Jag tror han vet vad jag vill. Det är inte det som är problemet. Han då? Jag menar om det ska funka så... Du bryr om vad han vill ha också. Du, pizza! Nej, men vi bakar en stor fet pizza och bjuder på när han kommer. Vad gillar han mer? Hemsk countrymusik. Ja. Whisky. Han är här! Skynda dig! Musiken! Men sätt på då! Pizza. Det finns whisky också. Jaha. Varför då? För att jag... Ja, jag dricker inte längre. Inte ens whisky? Inte ens whisky. Men pizza gillar du kanske fortfarande. Du, då ska vi börja. Tjena. Det var en sån bra idé ändå. Du. Pizza käkar ju fortfarande.
Skulle se ut sådär. Sådär kan det inte se ut om du ska träffa en civilingenjör. Så fixa något bättre åt dig. Fan, det ser ut som en jävla tönt. Det kan jag inte ha. Nej, du har rätt. Vänta, jag provar den här istället. Köpenhamn, 83. Hamburg, 84. Malaysia, 89. Försökte ju bränna bort den lite senare, men det gick inte så bra. Får lära sig leva med den helt enkelt. Plåster? Plåster? Fan, jag vill ingen jävla tönt, eller? Låt det där också. Så bra då. Ta hand om dig. Ja. Då så. Tack ska ni ha. Tack. Thank you.
så har de två barn också. Ingen kille och en tjej. Ingen hund? Nej, ingen hund. Man kan inte få allt. Nej. Han kan väl kanske inte det. Så du är klart att du blir kvar där? Nej. Jag vill ju gärna ha en hund. Vi har ju faktiskt pratat om att skaffa en. Chip, chip. Tack. Varsågod. You won't.